Vi har ju framförallt under 2020 intensifierat vårt arbete på olika sätt. Och bakgrunden har ju varit att jag har haft en ökad social oro som man har haft på många andra håll. Och när vi pratar om social oro så menar vi händelser som till exempel skadegörelse, normbrytande beteende och i vissa fall också våldshandlingar. Och vi ser ju det här som händelser som i grunden är uttryck för ojämlika livsvillkor. En ökad polarisering och minskad tillit. Och det kan vi inte bara lösa genom att jobba med så kallad negativ säkerhet, utan det här är ju en bredare fråga än så. För snart ett år sedan så fick vi ett uppdrag av kommundirektörens ledningsgrupp att kartlägga den sociala oron och komma med förslag till åtgärder. Och man kan säga att den rapporten då som blev klar i våras somras, den visade på väldigt många olika insatser. Att vi behöver jobba brett på många håll. Det är inte en samordnares eller en förvaltnings, en nämnds ansvar, utan det krävs många insatser. Det tyckte vi var en bra grund. Det vi också hade identifierat, det var att vi måste öka samverkan, inte bara inom den kommunala förvaltningen och inte mellan bara den kommunala förvaltningen och civilsamhälle och andra aktörer, utan inkludera medborgare och jobba mer medskapande. Och det hänger ihop med det här med tillit. Och vi hade turen då att få ingå i SKRs pilotprojekt kring medborgardialog i komplexa frågor med trygghet som fokus. Där vi då har följeforskning av Hans Abrahamsson. Och den här processen är igång. Och vi har ett dialogteam som nu är ute och möter människor, medborgare men också politiker och anställda för att samla perspektiv på trygghet. Och hittills så kan vi ju se samma resultat, att det är väldigt många olika förväntningar om vad som behöver göras. Och det visar på att det här är en komplex samhällsfråga som inte har några enkla lösningar, utan vi måste jobba brett. Sen har vi också naturligtvis gjort insatser, för man kan inte bara prata om att det behövs göras mycket. Och i juni så togs ett inriktningsbeslut av kommundirektörens ledningsgrupp med grund egentligen i det som forskningen säger är viktigt. Det här med att vi ska jobba kravställande men inkluderande. Öka samverkan med civilsamhälle och så vidare. Går att läsa om på vår hemsida. Och då fick vi med oss förvaltningar att faktiskt agera. Det tar ju ofta lite längre tid i en kommunal organisation, men vi fick igång bland annat ett förstärkt fältteam under sommaren som faktiskt är igång fortfarande. Med personal från olika verksamheter som redan jobbade med ungdomar och hade relation, så att det var lättare att liksom komma ut och möta unga i de miljöerna de befinner sig i då. För det var en tydlig sånt definierat behov. Vi måste öka vuxennärvaron på fritiden. Och det räcker inte med två fasta fältfunktioner, för de kan inte vara överallt samtidigt. Så det bemannar vi flera dagar i veckan, kvällstid. Och här fanns också flerspråkig kompetens med i fältteamen. Och det var en stor framgångsfaktor. Resultatet av det här blev ganska tydligt, att det upplevdes mycket tryggare. Vi skapade ytterligare relationer med unga som var ute på kvällarna. Och även polisen då satt i ett mycket lugnare läge och tyckte att det var, gav effekt. Ett annat exempel är att vår samhällsbyggnadsförvaltning som ansvarar för gästhamnar anställde hamnvärdar som också var flerspråkiga för att öka kommunikationen med målgruppen, framförallt unga med annan språkbakgrund. Och det här har också visat sig positivt på flera sätt, inte bara då genom att det var lättare också att möta de här ungdomarna. Det fanns relationer, kanske med deras föräldrar. Och det var lättare att ta en kontakt med hemmet om någon gjorde något dumt då. Och det som också var en effekt av det, det var att hamnvärdarna som blev anställda såg det som
vad ska man säga, de var anställningsbara och blev förebilder på så sätt och blev stärkta i sig själva och gentemot målgruppen. Och det handlar ju mycket om att vi ska inkludera, bli bättre på att inkludera. Så att det är ett par konkreta exempel på insatser som vi kunde göra på kort sikt med en påse pengar och med ett mandat då. Och där har vi haft en bred samverkan i inriktningsbeslutet på högsta ledningsnivå med samtliga förvaltningschefer och med politikens stöd då.